Vit vilja bara virast som föräldrar säger det här. Men det är det slett inte. Du kan inte vira till dem som föräldrar till att det slett inte är det. Andra är att du kan vara mamma vid utsägning. Så är det här mamman till bötenen. Men hinner det inte. Hinner det inte. Allt detta är så rädda bort. Du vill veta det väl att ett kvart baden, ett kvart baden, ett kvart människa har en trå i sin hjärta. Jag finner det av kvart min mamma och kvart min pappa till att veta det. Ange vill till att ta med mamman. Öll som nekan det vill till. Vill jag hava att veta kvart min mamma och kvart min pappa. Det har inte fri i salen för det finna av tog. Inte ett att ögnast av ett mansbaden. Gånger och löjder efter för min mamma nummer 2. När för min pappa. Folk som är att adoptera i ett uppallt av foster för äldre och allt sådant. Det är så det. Men kjallt teg. Det är så att jag har slukat sändningar i Sjönarpnen. Kjallt teg. Det har ett avvist förhåll till sina adoptiv för äldre. Men så får jag veta att när jag kvar är ifrån, när jag tog från Bolivia. Så ser man så faktiskt ger jag sådana affär till Bolivia. Och lojta från hus till hus, hotell till hotell. Det skulle finna det av. Det skulle hållas på pappasyn och mammasyna. Och finna det av under öja syskjen och allt det här. Hatta är sannlöjden av dig. Och jag vet inte vi gör det, men alltså. Vi är som föräldrar, det gör jag slett inte. Vi är inte tvär läppar som föräldrar. Faktiskt kvarga av dig. Jag vill anstigt för dig sån. Att det sataniskt rejvrent lorst upp ur helvete. Att det är en propaganda liknande till att kinsvillningar stående färja. KVF. Att det är en globalistisk agenda nu i sista tog. Vi lever i enda togene. Som Bibeln säger om hessa tingen skulle komma fram att det. Och nu är det bara alla ta samla togene. Det kan stinka att upp i rejvna till dem. Det kan ha anstigt till det då. Rejvrent bost. Satans ungar.